Plötsligt har en motor som för första gången såg dagens ljus på 1800-talet och som numera tillverkas i Åmål blivit ett hett villebråd i hela världen. Stirlingmotorn spås bli en världshit. En enda timmes solsken skulle kunna förse jorden med all den energi som vi gör av med på ett år. Och nu börjar tekniken att förvandla solens värme till elström att mogna. Nya solparker växer fram i USA, Kina och Australien. Det här är bilder från en anläggning i Spanien. Det finns till och med de som tänker tappa Sahara på billig energi och skicka strömmen till Europa. Men det finns ett jätteproblem här. De flesta av de solkraftverk som nu planeras tillverkar ström genom att koka vatten till ånga. Ånga som sedan driver elturbiner. Och det går åt massor av kylvatten i processen. Samtidigt som man tänker sig att bygga just de delar av världen där vattenbristen är som allra störst. Men nu finns det teknik som går runt det här problemet. Och om man letar efter det senaste när det gäller solenergiteknik, då hamnar man ju förr eller senare i Åmål. Det handlar om stirlingmotorer. Åmål är just för tillfället världens centrum för den civila produktionen av såna här maskiner. Och fabriken här har plötsligt blivit extremt het på solenergifronten. Vi behöver alltså inte gå ut till marknaden just nu, utan de kommer till oss, vilket är givetvis en väldigt trevlig situation. Vi får alltså in kundförfrågningar, i princip på dagligdags. De ringer från Spanien, de ringer från Turkiet, från Portugal. Och dessutom även från delar av Sydostasien. Indien till exempel har varit väldigt tydliga just på att de vill se investeringar i solkraft, men framförallt med stirlingteknologi. Det här är en 10 kW solmotor som testkörs i södra Spanien sedan början av 2000-talet. Ljuset fångas upp av en parabol som vrider sig i takt med att solen rör sig över himlen. Speglarna koncentrerar solenergin mot en fokuspunkt på motorn, där vätgas passerar i ett rörsystem. Det är den gasen som driver kolvarna i stirlingmotorn, helt utan avgaser. En generator omvandlar sedan rörelseenergin till elström. Ungefär en gång om året så gör man en service där man byter ut vissa delar på den. En service som tar ett par timmar och sen kör den. Och den kör så länge solen skiner helt enkelt. Och till skillnad från de flesta av de solkraftverk som nu planeras så går det inte åt något som helst vatten. Utom för att hålla spegeln ren. Det är ju den stora fördelen med just stirlingmotorn jämfört med andra solkraftsteknologier. Den behöver inget vatten. Utan den använder ett internt kylsystem och klarar sig bara med solkraften. Det blir lite grann beroende på ditt behov. Så kan du sätta upp den här i hundratal och faktiskt i tusental för att producera stora mängder el. Stirlingmotorn tuggar i sig vilket bränsle man än ger den. Det sker ingen förbränning inne i cylindrarna, utan motorn värms upp utifrån. På leksaksnivån räcker det med en ljuslåga, eller hettan från en kopp kaffe. Fast om man ska få ut någon användbar effekt, då måste det vara stor skillnad i temperatur mellan motorns varma och kalla del. Det vi gör är att vi för värmen in i den här cylindern. Värmen trycker och pressar ner kolven. Och när gasen expanderar så klämmer den kolven ända ner i botten tills vi hamnar i det läget. Då har vi alltså laddat motorn med värmeenergi. I det här skedet suger kolven i den andra cylindern över gasen till sin sida av motorn.
när den kyls, komprimeras och skickas tillbaka till den varma sidan igen. Så vi kyler gasen ifrån 700 grader ner till 80 grader ungefär. Hur fort ska det gå? Hela processen ligger och rullar med 1500 varv i minuten. Så att det innebär 25 gånger i sekunden som vi går från 700 grader till 80 grader. Är det det som är tricket med stirlingmotorn, att få det att funka? Absolut, är det så. Och försöka få det också till så bra verkningsgrad som möjligt. Den här stirlingmotorn är ju i och för sig ett litet mekaniskt underverk. Stirlingmotorn kan använda alla möjliga sorters bränsle. Men här har vi alltså den första stirlingbussen. Stirlingmotorn är en rejält gammal nyhet. Den uppfanns av en skotsk präst i början av 1800-talet och har sökt sin plats i världen ända sedan dess. Stirlingmotorn arbetar på ett helt annat sätt än en vanlig motor. Det här är de glada ingenjörernas kelgris och förhoppningarna har varit stora. Vi räknar med att motorn börjar marknadsföras i mitten på 70-talet. Ett par år vill man ha på sig, men senast 1977 ska serieproduktionen vara igång. Kommer den i bilar också? Den kommer i bilar så småningom, närmare 80-talet. Fast i den krassa verkligheten hade motorn en hel del avigsidor. Den här stirlingmotorn väger ungefär dubbelt så mycket som motsvarande dieselmotor. Och det tillsammans med att den är för dyr är skälet till att man inte anser att det än på mycket, mycket länge kan vara aktuellt för personbilar. Den första riktiga framgången kom med Kockums ubåtar i slutet av 90-talet. Där rena avgaser och tystgång var värt mer än hög verkningsgrad och lågt pris. En sån här motor kan driva båten i urläge i flera veckor. Kockums tog över patentet från Philips på 60-talet. Och det är det som har gjort Sverige världsledande när det gäller stirlingteknik. Även om den ibland har tagit lite omvägar. Den här stirlingmotor som jag har här, det är ju en motor som egentligen nu har hittat hem. Den har funnits utomlands i 20-tal år. Men den har ju sitt ursprung egentligen från en gammal Volvo B16-motor. Cylindern kommer egentligen därifrån. Den har varit utvecklats i första skedet av Kockums nere i Malmö. Så det är ju egentligen en gammal svensk teknologi som just nu kommer tillbaka till Sverige. I en solmotor gör det plötsligt ingenting att 75% av den energi man stoppar in försvinner tillbaka ut i rymden. Fast det krävs minst 250 soldagar om året för att det ska löna sig. Ingenting för Sverige alltså. Men enligt Anders Koritz finns det gott om köpare som vill beställa mellan 200 och 400 motorer var. Kruxet är bara att tillverkningen inte ens har kommit igång än. Den första serieproducerade solmotorn sätts ihop i sommar. Det är ju egentligen vår frustration där vi har ett så stort kundintresse just nu. Så det vi säger egentligen till kunderna nu, det är ju att vill du sätta upp en park just nu som är innehåller sig 200 enheter, ja, då kommer vi under andra halvåret 2010 så kommer vi installera 2 utav de 100 i din park. Och så får du volymleveransen under 2011 och framåt. Och det köper de? Att de gör det. En förklaring till köparnas tålamod kan vara att de inte har så mycket att välja på. Konkurrenterna är få. Ett par amerikanska bolag och ett företag som är på väg att uppstå i Scanias gamla växellådsfabrik i Sibbhult i Skåne. Där använder man sig av en variant av Kockums ubåtsmotor. Anders Koritz tror att marknaden räcker gott och väl till alla. Precis. Det är en teknologi som inte är så kommersialiserad. Den har ju funnits länge men den har inte kommit upp i kommersiell nivå. Och det är viktigt för oss att även andra lyckas. Så att stirlingteknologin i sig, att man får en stark och positiv opinion runt den.